Det här är en baskurs i arbetsmiljö för dig som jobbar som chef inom privat eller offentlig verksamhet. När, var och hur länge du vill titta, det bestämmer du. Kursen är cirka en timme lång och indelad i olika avsnitt så att du kan pausa och gå tillbaka när du vill. Eller så kan du kliva in direkt där det passar dig. Kursen innehåller övningar med exempel från verkligheten. Där får du tänka till och välja det alternativ du tror är rätt. I slutet av varje kapitel kan du göra ett test för att se om det är något avsnitt du behöver repetera lite. Kursintyget visar sedan att du har blivit godkänd.